och välkomna till Stylist Catwalk Secrets. I det här programmet följer vi en av Sveriges bästa hårstylister, Marie Hitti. Han är lead stylist på Tresemmé Sverige och ska visa er alla hemligheter till hur man får till det perfekta håret. Väldigt nyfiken. Vad är en Hollywood blowout egentligen? Volym, fräscha lockar, inte för Barbie-lockigt. Så det är mest en förning, en snygg förning. Det viktigaste är ju att använda egentligen, det är att använda sig av bra produkter i håret. Moussen, det är första produkten som jag har i håret. Volymmoussen är väldigt lätt mousse. Sen ska man ju sektionera av håret. Så man sektionerar av från pannan hela vägen bak i nacken. Från öra till öra. Sen så ska man ju självklart tänka alltid på värmeskyddande. Då brukar jag använda mig av Keratin Smooth. Den skyddar, men den ger glans också. Och så börjar man rulla håret på rundborste och föna samtidigt. Jag rullar borsten runt mitt finger. Och så klämmer vi för. Jag vill ha den här effekten fram. I'm impressed. Men jag vill fortfarande ha en volym bak till. Så att vad jag gör är att jag vrider på, borsten. Så jag har ner här och upp här. Ser du? Låt det svalna lite tag när du har fönat hela håret runt på lockar. Sen så tar du bort klipsen. Spraya lite lätt spray. Volume lift är jättebra. Jag använder den mycket för uppsättningar. Under uppsättningen när jag jobbar så att den inte... Att den stelnar inte? Den stelnar inte. Den ger volym bara och lite stadga i håret. Så drar vi igenom fingrarna lite. Skakar om. Spraya upp lockarna lite. Varsågod. Gud vad fint det är. Börja med Health Volume, shampoo och balsam. Sen preparerar du håret med Volume and Lift Mousse och värmeskyddande spray Keratin Smooth. Sektionera håret från pannan, bak i nacken, från öra till öra. Sen börjar du föna en sektion i taget. Spraya värmeskydd och föna runt borste. Rulla av håret från borsten på fingrarna, sen på med clips. Och när hela håret är rullad, då avslutar du med freeze hold spray. Sen låter du håret sättas i 15 minuter. När det är klart så tar du ut klipsen och låter håret falla ner försiktigt. Innan du drar fingrarna genom håret så sprayar du med volume lift spray. Vill man ha extra volym i botten, då kan man avsluta med translucent dry shampoo. Tack för att ni tittade och hoppas att just du får tips du kan använda av Stylist Catwalk Secrets.